liten videoblogg så här. Det är aldrig bra. Hej, hej vloggen. Vi sitter just nu i taxin. Vi har försökt att ta massor av kort, men det går inget bra. Ja, men vi har skuggor som vi ser jättegamla ut. Ja. Eller jag i alla fall. Ja. Nej, men, och jag är så här osminkad också, så jag ser inte... Jag ska sova och sminka hela första gången idag. Jag ser skeläggd ut. Alltså mitt öga, alltså ljuset ser ut som mitt öga är större än det andra. Ja. Vänta. Men du har skjutit om. Ja. Ser ni, det är inte det egentligen. Vi sitter här i taxi nu och ska åka hem till Mikaela. Vi ska käka lite ganska pyssla, vi ska blogga. Yes. Okej, ha det så bra. Tjena. Bye.